Hund. Oj! Nej, det är liksom, det slutar aldrig komma vilt från här. Kul. Vi har lagt upp en plan för första såten i alla fall. Så den kommer jag gå igenom snart. Innan dess så tänker jag att jag går igenom vad som finns att skjuta, vad vi skjuter idag. Och vi har 12 stycken kronkalvar, 7 stycken kronhindar, 5 stycken kronhjortar där det är spets i topp som gäller. Vi har en kapital utav de 5. Och med kapital menas att det ska vara 4 stycken uppe i kronan, högst upp på skjutsidan. Det är viktigt så att vi inte skjuter en mellanhjort. Så vi kan skjuta ganska bra innan men skjuter man en med 4 i topp, då vill jag ha snabb rapport. Välkomna till ett nytt avsnitt. Idag är vi i Västerås och jagar på min mark. Ja, ihop med grannen också. Avvakta lite. I Västerås, hos mig, Björn. Jagar kronhjort, vildsvin, räv, rådjur. Fick precis rapport att det är en stor flock kron på väg in i såten här. Ungefär 500 meter ifrån oss, 500-600 meter ifrån oss. Så den här introduktionen blir lite kort, men det här ska bli kul. Drevjakt. Det är alltid roligt. Står i det här nybyggda tornet som vi har knackat ihop. Får riktigt bra överblick. Det gäller bara att djuren ska springa här också. Jag vill inte prata för mycket nu, för nu är det på gång. Kör vi. Men vi har haft varg här nere. Så vi har en hel del hindar som kommer själva. Det har försvunnit en del kalvar. Utöver det så skjuter vi vildsvin idag, jägarmässigt. Vissa pass är ganska högt gräs, så försök verkligen ta en ordentlig titt innan ni skjuter. Utöver det så skjuter vi rådjur, jägarmässigt, rakt av, och räv. Och utöver det så vill jag ha säkra skott, inga långa flacka skott. Vi är hundförare som är inne och går i såten. Oj! Hinner inte ens ropa innan det börjar smälla. Hundföraren har precis släppt. En hundförare stötte över 10 kron på väg in. Och nu small det. En hinderskjuten. Nästan alla passkyttar rapporterar hjort framför sig. Och vildsvin. Scheisse. Jag hann inte få in den. Jag kom upp bakom, svingade med. Men precis när jag hade läge på den, då gick den in i gräset. Det är så jäkla högt gräs här. Man skulle gjort lite skjutgator egentligen och bara försvinner. Hade jag fel zon också. Men där skulle jag haft, verkligen. Ja. Det är där man är van med. Snabbt skytte. Men har man fel zon på, då blir det inget bra. Fan vad klantigt. Det var ju som en stelsparv, men där skulle jag haft. Men vi byter sikte nu. Avstånden är inte så jäkla lång här. Sebastian kollar bakåt. Höger, snett mot husen. Ser du hjortar lämnas åt den. Den första av de två ser ut att vara en stadig herre.
En gick precis loss ut över fältet norrut. Vi ska se vart resten tar vägen, om de tar samma väg. Sebastian, du har grisen bakom dig. Du får vänta tills den kommer över diket. Den kan vika in bakom dig. Och då är det bara diket i gränsen. That's good. Lite högt. Vi ska se. Ja, sköt en hjort med en i toppar. Ja, vad skönt. Till slut så fick jag läge på en. Kom en, jag tror en 4-taggare, max 6-taggare, jätteliten. Spets. Fan vad tyst de kommer alltså. Skottet kändes inte så bra. Jag hade en liten lucka så drog jag upp lite för mycket. Så jag tror att den sitter högt i ryggen. Men den ligger där i alla fall och den har slutat röra på sig. Så jag behöver nog inte gå ner och avfånga den. Kul att det blev någonting till slut. Fan, jag har ju bara stått och observerat massa djur här. Men det är mer hjort där inne. Det är jättemycket hjort inne. Det är säkert 30-40 kronor här inne fortfarande. Så vi kör på. Bra. Indokalv. Bra. Herregud, nu vart det. Nu smäller det mycket. Nu jävlar händer grejer. Bra. Ja, det är bra. Kör på. Ja, vilken start. Eller, vad ska man säga? Vi är typ 1,5 timme in i den här såten. Det är fortfarande massa djur kvar. Precis när jag skjuter den här grisen. Skjuter polaren. Indokalv där borta. Och så smäller en gris där borta. Nej, det är liksom, det slutar aldrig komma vilt från här. Kul. Jag tog lite långt bak som du såg, men snabbt uppföljningsskott. Så då, det var första såten avklarad. Det gick ju bra till slut. Jag har fortfarande en hund som står inne och skäller i andra såten. Men hela den här delen, nu är det fortfarande vilt igång. Men vi bryter den såten. Det gick bra. Till slut så, första grisen brände jag mig på. Jag vet inte vad jag höll på med. Riktigt värdelös. Jag har stått och varit förbannad hela tiden. Fick inte in den. Kom upp bakom den, skulle in. Då vinklade den in i gräset. Ja, ni kommer säkert se, men det är en sån där som man bara skulle haft. Men jag fick revansch i alla fall. Det kom ju en spets här uppe. Lite större än spets. Jag tror att det är en 4. Vi skjuter ju spets i topp. Skottet tog lite högt. Det var den luckan jag hade. Jag trodde att, jag kände precis skottet att den satt högt. Här ligger den. Ja, precis. Ett högt skott som jag misstänkte. Sköt väl troligtvis av ryggraden. Därför den klappade ihop. Jag hade svårt att få ett uppföljningsskott här inne. Men den var klar inom 30-40 sekunder eller något sånt där. Så det gick bra. Rätt gjort att skjuta. Här skjuter vi spets i topp. Max.
eller 4 i topp. Så det gick ju vägen. Går vi och kollar grisen. Släppa ner. En liten galt. Det vet ni som jagar. Det är sånt som händer ibland. Jag var tvungen att släppa förbi passkytten Alex som sitter där borta. Tyckte jag låg hyfsat bra. Jag låg i den, men den var snabb. Så den satt ju in långt bak och ut här. Och därav den gjorde den här klassiska knäningen. Och tyvärr skrek lite. Men det var ett snabbt uppföljningsskott. Rätt i skallen. Så det är så. Jakt är jakt. Ibland träffar man inte där man ska. Men ja, den ligger i alla fall. Snälla. Nej. Det luktar gott här. Jag orkar inte gå med den längre. Vänta. Det stinker kronhjort här. Och det märker man rätt tydligt när man går ut med de här. De bara skriker i kopplet. Nu har han ett glapp i vanliga fall också, min hane. Men det här var rätt tydligt att det finns en del hjort här inne. Så nu går vi in och kör lite rock'n'roll här. Ja! Det låg en kron här. Inte konstigt att det luktar, men de gick ju. Shit. Det blir varmt direkt. Ja, nu går vi in i spenaten och ser om det ligger mer. Ja, det är säkert kronen som jag stötte bort mot er. Ja, håll i rören nu killar. Ja, nu small det. Hjorten som vi reste precis när vi gick in i det här täta drog rakt norrut. Går en annan hundförare in 300 meter bort ungefär. Fick påstick på den och nu small det. Så jag tror att den ska höra vad hon säger. Blött men varmt idag. Nu är det gris och kron igång. Fan. Nu mår man ute i blöta skogen. Trångt och svettigt. Kul att höra hundskan. Här är det man lever för. Båda hundarna har full jakt. Jag hörde precis kronhjortarna trippa runt eller liksom runt här i tätningen. Stora dunsar. Ibland när man sätter sig ner så här, då brukar man kunna se dem så här 20-30 meter bort. Smyga förbi. Så jag brukar, det är så jävla tätt där inne så jag brukar sätta mig ner och kika in under liksom i grenverket. Men det är ett ställe längre in där är som en vägg. Och där älskar djuren att snurra. Och det är där de snurrar nu. Det är några som har gått ut, men vi tar oss dit. Ja, det är uppfattat. Jag vänder in.
Ja, men blir det bra tryck där, då brukar de vika ut. Det är så sjukt när man sitter så här mitt i skogen och hundarna skäller överallt, så hör man kronhjortarna bara kommer. Bara dum, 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 dum. Jag har säkert hört 5-6 olika individer. Ja, det var ju kameramät sitter och bara flinar. Han bara, de är överallt. Ja. Det här stället, alltså, de snurrar så jäkla mycket. Man måste få tryck på dem. Det är helt bisarrt. Tyvärr så tror jag att mina hundar har dragit ut ur den här delen och in på den första såten. Ytterligare en kronhind. Så jag vet att det finns kvar på tilldelning, men jag bryter jakten på hindar. Jag tror vi är uppe i 3 stycken, men jag vet att de sköt en på grannmarken. Så 4, och det finns 7 totalt. Jag har skrämt upp en del hjort norröver också. Kan ju de få skjuta dem. Så nu kör vi bara kalv och spets i topp. Eller 4 i topp. Ja, såklart tjej. Ja, såklart tjej. Ja, Donja fick påstick här. Hon är på den föreställande. Bra. En kronspets. Sköt Patrik precis. Det är den hunden är på väg med. Jag har ju hört dem. Vi såg ett djur där som vi tror var en kronhjort, vet inte. Men hundarna har kommit där och som bara fortsatt. Och nu har det smält där borta. Och nu är hundarna tysta. Så det brukar betyda på att det gick bra. Eller bra gick det ju, de ligger ju, men ja, exakt. Ja, men framme där. Kul. Bra jakt då. Vi har haft så mycket hjort runt omkring oss. Tror det var kronan som var skjuten nu, passerade där bakom med hundarna efter. Och sen kom Stella och bröt, hon var helt slut. Ja, hon var helt färdig. Hon är trött. Hon bara tittade på mig och bara, jag vill inte mer. Nej, jag orkar inte mer. Vill hon. Ja, där. Hon var där det sköts. Patrik, en spets. Är det Donja eller? Ja, Boris har jag inte. Sköts en gris till här också. Det bara rasslar på och det tar inte slut. Herregud. Nej, det är nog dags att börja. Vi ger det lite till. Får se om vi får in Boris först. Sen tar vi och avrundar här för vi har lite jobb framför oss. Men det å andra sidan är ju... Vad ska man säga, Nico? Det är bara positivt. Ja, det är väldigt positivt. Men nu är det tunga. Börjar. Det är kul. En bra dag i skogen. Verkligen. Det här är så jävla tråkigt att se. Man blir uppriktigt sagt förbannad. Hur den här stackars hjorten har fått avsluta sitt liv. En lång och plågsam död. Har ni sånt här ute i skogen eller ser sånt här, skär bort det. Det här är liksom... Herregud alltså. Fan. Fan. Usch. Ja. Det är som vanligt. De står och trycker in i det sista de här. Det här är alltså 20 meter kvar. Sen är det ungefär öppet 80 meter från en passkytt. Står. De är smarta de här jäklarna alltså. Herregud. Kul. Jag hade precis blåst av jakten. Och sen sticker hunden in och tar upp dem där. Precis framför. 20 meter framför. Ja.
Men vi har tillräckligt att ta hand om. Hon får jaga dem där. Nu blåser vi av det. Ja, har vi dagens jaktkung. Ja. Gratulerar. Tackar. Vad blev det? Det blev 2 grisar, ett rå, en kron och en räv. 5 skott, 5 vilt, 4 arter. Skapligt. Ja, kul. Bra. Jättekul. Har vi lite att göra. Bara gå och hämta allt. Nya tornet levererade. Vad blev det härifrån? 2, 3, 4, 5. Jag tror det blev 5 vilt från det här tornet idag. Det gjorde vi bra.